Här har vi då Jan Hermansson som kör med Pegasus J. Andra gången idag. Klass 2 kör han nu. Vi är på Backavallen och det är bollracet. Så var han inne i knuten. Ska vi se om han kör rätt. Inte alltid så lätt. Och det var Janne färdig då, ja.